fan vad det ser ut här uppe. Jag och Rickard har varit och kollat på ett hus och det dök upp väldigt spontant. Och vi båda gillar det så pass mycket så vi hoppas det blir vårat. Alltså, nu försöker jag ju bara ta i ordning på min vagn. Alltså, jag tänker ju att jag kommer kunna använda den här så snart som möjligt. För jag vill ha en bebis nu, typ. Och rätt synd att den bara står. Nu när det känns som att det kanske kan bli vårat hus så har jag blivit så himla ivrig på att börja flyttstäda nu. Mamma, hur går det? Det går väl bra? Alltså, jag tror det kan bli väldigt bra ordning här. Här. Ställ in den där inne. Tanken är att jag ska ta en del av sakerna och ställa i ett hörne så jag vet vilket som är skräp och vad jag vill ha kvar. Vad är skräp? Huset ligger utanför Falköping och det är en stor gård. Man kan väl säga att det är ett litet renoveringsobjekt. Panelen behövs bytas och alla fönster. Så ja, det är ett renoveringsobjekt. Nu börjar det rulla på, men det är ändå väldigt mycket att göra. Gud, vad mycket vi tar fram. Kan du lägga i skräp? Jag är snörig. Barnen har ju tjurkikat på huset när vi åkt förbi och så. Och de säger ju det att de vill ha varsitt eget rum. Och det ska vi ordna så att alla får varsitt rum och de har en framtid där. Jag tänkte sätta ut de här. Rickard har ju lite pappersarbete kvar och pratar med sin banktant angående lånet. Och sen är det klart för att få nycklarna.